Och nu kom det två betjänter i full ståt och bar granen in i en stor härlig sal. Och runt omkring på väggarna hängde porträtt och vid den stora porslinskakelugnen stod vaser med lejon på locken. Där var gungstolar och sidensoffer och stora bord fulla med bilderböcker och med leksaker för 100 gånger 100 kronor. Så sa åtminstone barnen. Och granen restes mitt i rummet. Men åh, vad den bävade. Vad skulle hända nu då? Både betjänter och frökna gick och prydde den. Och på en gren hängde de små nät utklippta av kulört papper. Och vart nät var fyllt med sötsaker. Förgyllda äpplen och valnötter hängde som om de var fastvuxna. Och mer än 100 röda, blå och vita små ljus blev fästa i grenarna. Och dockor som såg ut som livslevande människor, granen hade aldrig sett sådana förr, svävade i granens gröna grenar. Och allra högst upp i toppen så satte man en stor stjärna av glitterguld. Jo, jag tackar ja. Det var präktigt. Ikväll, sa allesammans, ikväll ska den stråla. Oh, tänkte granen, om det bara vore kväll, bara ljusen snart var tända. Vad ska hända då? Det kanske kommer träd från skogen och ser på mig. Eller kanske gråsparvarna flyger förbi fönstret. Eller kanske att jag växer fast här och ska stå klädd så här både vinter och sommar. Jo, den visste nog granen, men den hade riktigt ont i barken av bara längtan. Ont i barken är lika svårt för ett träd som ont i huvudet för oss andra. Nu blev ljusen tända. Vilken glans, vilken prakt. Och granen darrade i alla grenar så att ett av ljusen tände eld på det gröna. Aj, det sved ordentligt. Bevar oss, skrek fröknarna och släckte i en hast. Nu vågade granen inte ens darra längre. Och det var gruvligt. Den var så rädd för att tappa något av all sin ståt. Och den var alldeles förvirrad i glansen. Och nu slogs dörrarna upp. Och en massa barn störtade in. Som om de ville välta hela granen. De äldre kom lugnt efter. De små stod alldeles dumma. Men bara ett ögonblick så jublade de till igen så att det skallade och dansade runt kring granen och den ena presenten efter den andra plockades ner. Nej, men vad är det de gör, tänkte granen. Vad ska hända nu då? Och ljusen brände ner ända till grenarna och efterhand som de brände ner så släckte man dem och så fick barnen lov att plundra granen. Och de stod. Hade sig över den så det knakade i alla grenar och hade den inte med toppen och guldstjärnan varit bunden fast vid taket, ja då hade den fallit omkull. Barnen dansade omkring med sina präktiga leksaker. Ingen såg på granen utom den gamla barnjungfrun som gick och tittade in mellan grenarna. Men det gjorde hon bara för att se efter att man inte hade glömt kvar ett fikon eller ett äpple eller så. En historia, ropade barnen. Och drog en liten tjock man fram till granen och han satte sig mitt under den. För så är vi mitt i det gröna som han sa. Och granen kan också ha bra av att höra en historia. Men jag berättar bara en. Vill ni höra den om Kaviga Aviga? Eller den om Klumpedump som föll ut för trapporna men ändå kom i högsätet och fick prinsessan? Kaviga Aviga, skrek några. Klumpedump, skrek de andra. Och det var ett ropande och ett skrikande. Bara granen teg alldeles stilla och tänkte... Ska jag alls inte vara med, alls inte göra något? Den hade ju varit med, hade gjort vad den skulle göra. Och mannen berättade om Klumpedump som föll ut för trapporna men ändå kom i högsätet och fick prinsessan. Och barnen klappade i händerna och ropade, berätta, berätta, för de ville höra Kaviga Aviga också. Men de fick bara Klumpedump. Och granen stod alldeles stilla och tankfull och... Aldrig hade fåglarna i skogen berättat något sånt här. Klumpedump som föll ut för trapporna och fick ändå prinsessan. Ja, ja, så går det väl till här i världen då, tänkte granen. Och trodde att det var sanning för att det var en sån trevlig man som hade berättat. Ja, ja, vem vet. Kanske jag också faller ut för trapporna och får en prinsessa, tänkte granen.
och gladde sig åt att nästa dag bli klädd med ljus och leksaker och guld och frukter igen. Imorgon ska jag låta bli att darra, tänkte den. Jag ska riktigt glädja mig i all min härlighet. Och imorgon ska jag om igen höra historien om Klumpedump och kanske också den om Kavigaviga. Och granen stod stilla och tankfull hela natten.